Samrådsfilm för samlingslokal vid Norrlidsvägen. Detaljplan för del av Berga 10.19 med flera vid Norrlidsvägen. Föreningen Muslimska trossamfundet i Kalmar har beviljats markreservation för ett markområde inom fastigheten Berga 10.19. Muslimska trosamfundet i Kalmar vill bygga en moské på platsen Markreservation innebär att den som har fått markreservation har ensam rätt på att förhandla med kommunen om att få köpa det markområdet. Innan det går att förhandla om marken behöver en detaljplan tas fram. En detaljplan är ett juridiskt styrande dokument som bestämmer hur mark och vatten får användas. Detaljplanen styrs av plan och bygglagen tillsammans med Boverkets föreskrifter om detaljplan. När en detaljplan tas fram försöker vi göra den så flexibel som möjligt så att den kan användas under en lång tid och för att kunna hantera att behoven för området ändras. Därför har vi tagit fram ett förslag på detaljplan som tillåter centrumändamål, vilket skulle kunna vara en moské. Men det är också möjligt att bygga andra typer av centrumändamål som till exempel kontor, bibliotek, fritidsgård, restaurang eller föreningslokal. I plan och bygglagen går det inte att bestämma om och i så fall när en minaret får ha bönutrop, precis som det inte har att bestämma om eller när kyrklockor får ringa. Det finns heller inga bestämmelser i plan och bygglagen eller Boverkets föreskrifter som identifierar en byggnad som minaret. Därför använder vi oss i detaljplanen av centrumändamål, besöksanläggning och torn. Processen för framtagande av detaljplan ser vanligtvis likadan ut. Under tiden för samråd och granskning har allmänheten, myndigheter och övriga möjlighet att göra sin åsikt hörd. Antagandet av detaljplanen sker i samhällsbyggnadsnämnden eller kommunfullmäktige. Antagande av detaljplanen för Berga 10.19 kommer att beslutas av kommunfullmäktige. Samhällsbyggnadskontoret har tagit fram ett förslag till detaljplan där möjligheten att kunna bygga en samlingslokal som kan vara en moské inom området har utretts. Förslaget till detaljplan omfattar även att säkerställa naturområden, att förbättra möjligheterna för gående och cyklister att ta sig fram samt att utreda möjligheten för den befintliga pizzerian att kunna utvecklas framöver. Förslaget till detaljplan är ute på samråd mellan 8 november och 4 december 2023. Samråd betyder att alla har möjlighet att ta del av detaljplanerförslaget under minst tre veckor och att alla under den tiden kan skicka in vad de tycker om förslaget till kommunen. Efter att samrådstiden är över kommer vi att läsa alla inskickade åsikter. Vi kommer att sammanställa alla de åsikter vi fått in i ett dokument som kallas samrådsredogörelse. En del åsikter kan också göra så att vi ändrar delar av detaljplaneförslaget efter att vi har gått igenom detaljplaneförslaget tillsammans med alla inskickade åsikter kommer förslaget att gå ut på granskning. Granskning betyder att alla ännu en gång kan skicka in sina åsikter om vad de tycker om det omarbetade förslaget. Efter granskning går vi igenom åsikterna och gör eventuellt ändringar till det slutgiltiga förslaget. Vi skriver också ett granskningsutlåtande där vi sammanställer alla åsikter som har skickats in till oss. När det är gjort kan detaljplanen antas av kommunfullmäktige och få laga kraft. Att få laga kraft betyder att detaljplanen börjar gälla juridiskt. Det är först då det går att ansöka om bygglov. Efter beviljat bygglov går det att börja bygga. Området som kommunen uträtt ligger vid Norrlidsvägen mellan Norrliden och Berga i norra Kalmar. Området pekades ut redan 2012 i kommunens översiktliga planering som ett område för framtida bebyggelse. I dag är stora delar av planområdet bevuxet med träd och i norra delen av planområdet ligger en pizzeria med en mindre parkering. Planområdet är omringat av Norrlidsvägen i väster och i norr. På andra sidan Norrlidsvägen i norr finns det bostäder. Längs planområdets östra kant ligger Berga koloniområde och söder om planområdet finns det ett område med träd. När vi tagit fram förslaget i detaljplan har vi undersökt det växt och djurliv som finns i området idag. Flera grönytor och de träd som anses vara skyddsvärda kommer att finnas kvar. Det här är en illustrationsbild över hur området för detaljplanen skulle kunna utvecklas i framtiden. Bilden visar naturområdena med de skyddsvärda träden som kommer att bevaras längs med Nalitsvägen och Bergakoloniområde. På bilden kan du också se hur byggnader, vägar och ytor för parkering skulle kunna placeras i planområdet. I norra delen finns det möjlighet att bygga ut restaurangverksamheten som idag är en pizzeria med en ovanvåning eller en ny byggnadsdel. På så sätt kan restaurangdelen, köket, eller sanitära utrymmen får en större yta. Eller ska man ha möjlighet att ha uteplatser under tak. Byggnaden och uteplatser under tak är tillåten att vara som mest totalt 180 kvadratmeter. Restaurangverksamheten får även utrymme för en parkering öster om byggnaden för restaurangens gäster och anställda. Strax söder om restaurangens parkering finns en parkeringsyta för samlingslokalen som kan byggas i söder. Den röda linjen visar ungefärlig omfattning för fastigheten med ny samlingslokal, infart, parkering och byggnad samt utemiljöer för lek och utevistelse. I södra delen av planområdet kan det byggas byggnader för centrumändamål och besöksanläggning. Det betyder att det går att bygga till exempel en samlingslokal, restaurang, kontor eller en byggnad som ett större antal personer vill besöka. Men du kan inte bygga dagligvaruhandel som till exempel en mataffär. I den södra delen av planområdet får du inte bygga mer än 1750 kvadratmeter. Byggandet ska kunna ske i etapper Nockhöjden för byggnaden får uppgå till 14 meter. I vid byggnaden kan ett mindre torn byggas med en höjd på maximalt 20 meter och en byggnadsarea på maximalt 20 kvadratmeter. I södra delen finns även yta för lek, utebistelse och parkering. I plankartan finns det regler som bestämmer hur marken får användas. Under rubriken Planbestämmelser hittar du en förklaring till de olika reglerna. Runt området finns det en plangräns som avgränsar detaljplanen geografiskt. Inom området finns det bestämmelser kring var du får bygga. De områden som får bebyggas får bebyggas med centrumändamål och besöksanläggning. Utöver vilken användning området får ha innehåller detaljplanen olika egenskapsbestämmelser en av egenskapsbestämmelserna är utfartsförbud och att det krävs marklov från kommunen för att få fälla skyddsvärda träd. Mark som inte får bebyggas har utformats med prickmark och mark som bara får bebyggas med miljöhus har reglerats med korsmark. Inom planområdet finns även mark som är reserverad för underjordiska ledningar. Andra saker som bestäms är hur höga byggnaderna får vara. En annan egenskapsbestämmelse är utnyttjandegrad, det vill säga hur mycket som får bebyggas inom respektive område. I markens anordnande och vegetation bestäms var det får finnas parkeringar och hur mycket marken ska släppa igenom vatten, såsom regn och snö. Egenskapsbestämmelsen markreservat för gemensamhetsanläggning visar var den gemensamma infarten till området placeras och att alla fastigheter får använda sig av denna. Det finns även en placeringsbestämmelse som innebär att byggnader inte får uppföras närmare än en eller fyra meter från fastighetsgräns. Detaljplanen har en genomförandetid på 120 månader, det vill säga 10 år, vilket är inom den tid som förslaget är tänkt att genomföras. Detaljplanen fortsätter dock att gälla fram till dess att den ändras eller upphävs. Har du åsikter om den föreslagna detaljplanen skickar du in dem via e-post eller vanlig post. Senast den 4 december behöver dina åsikter skickats in. Handlingarna finns på webben kalmar.se detaljplaner. De finns även tillgängliga i fysiskt format på Kalmars huvudbibliotek samt Bergaviks bibliotek på Norrlidstorget.